Ich hab Am besten ist der Wunder, oder? Irgendwie muss man was machen. Männerlöhne! Funkar inte zoomen? Zoomen funkar inte, va, Sanna? Ja, det är ljudet. Vad gör man nu, va? Kom igen, Emil! Kom igen, Emil! Nej, jag har inte. Kan man inte zooma, eller? Nej, jag måste stänga av. Ja, tack för att du ska se. Jag kan ju stänga av och sen zooma. Nej, men det är ju... Vi tittar så här. Vi går inte stänga av. Minus 76 kilo. Tvåringarna och Kaisho från Stockholm. Bingo!